God morgon Sverige! Välkomna till ett nytt avsnitt av Lyssna på vanlig svenska. Det är måndagen den 4 november och jag har öppnat min sollucka så att vi ska få in extra mycket ljus. Och mycket riktigt, jag körde precis förbi en busstation och de hade krossat rutan. Så det låg fullt med krossat glas. Och man blir så ledsen i hjärtat när man ser det. För att det är ju vi skattebetalare som får betala. Och jag misstänker att det är något ungdomsgäng som har haft kul och slått i sönder bussglaset. Skulle jag vilja gissa på. Faktiskt är att jag var inte Guds bästa barn själv. Där har vi ett uttryck. Inte Guds bästa barn. Om man inte är Guds bästa barn betyder det att man var inte så snäll själv. Jag kommer ihåg när jag var... Och det var... Jag tror jag var en 15-16. Och då bodde jag i Dösjebro. Jag hoppas det är ingen polis som tittar på detta nu så att jag får åka i fängelse här. Men då bodde jag i Dösjebro och där är en tågstation. Och jag och mina kompisar, vi åkte ofta tåg till Malmö eller till Landskrona. Det var fest, disco och så, klubb. Och vi hade alltid förfest, heter det. Förfest, det är när man sitter hemma hos någon och så dricker man väldigt mycket alkohol och lyssnar på musik. Så det var jag, och det är typiskt svenskt. För ni vet, i Sverige så är alkoholen mycket dyr ute. Det är svårt att gå ut och dricka mycket ute på ställen för att, nu var det länge sedan jag var ute, men en öl ligger väl på 90 kronor, tänker jag. Och ska man ha en drink, jag vet inte, 150-170 kronor, tänker jag. Men vi hade förfest och det hade man, då träffades alla kompisarna hemma hos någon. Jag hade ett rum i vår källare. Jag bodde hemma hos mina föräldrar då när jag var 16 år. Jag hade rum i källaren, lyx kan man säga. För att såklart så var alla kompisarna hemma hos mig alltid. För där kunde vi vara och förfesta i fred. Så där satt vi och lyssnade på musik och så. Och sen gick vi till tågstationen och så tog vi tåget. Men då i alla fall så kastade vi en massa typ sådana stenar från spåret där tåget kommer, alltså vid tågstationen, och kastade på biljettautomaten. På den tiden så hade vi ju inga appar med biljetter och så, utan man var ju tvungen att lösa en biljett som man fick ut så. Och om då biljettautomaten var i sönder, då kunde man säga att tyvärr, den var i sönder, vi kunde inte lösa biljett. Men säg ingenting till någon, det blir vår hemlighet. Hur var det när ni var små? Gjorde ni några hyss eller pojksträck? Hyss eller pojksträck, det är när man gör någonting, alltså att man är inte kriminell, men man gör saker som man inte får lov att göra. Det är att man hittar på hyss, eller man gör pojksträck, heter det. Jag vet inte vad jag var inne på. Jo, det är måndag den 4 november. Takluckan är öppen för att släppa in lite mer ljus. Det verkar vara en fin dag framför oss. Jag är på väg till jobbet. Och nu när jag satte mig i bilen så börjar servicelampan lysa. Där står Engine Oil Service Due in. Och så då 1500 kilometer, så det är väl om 150 mil så måste jag in och lämna bilen till service. Och sen kom jag på en annan sak. Ni vet om att nu, alla ni som kör bil, vi måste byta till vinterdäck
den 1 december. Måste man ha vinterdäck fram till, jag tror det är 31 mars. Då måste man ha vinterdäck. Sen är det väl så också att om det är vinterunderlag, till exempel 25 november, då måste man nog ha vinterdäck också. Man får inte lov att köra om det är snö och is ute. Så det kommer ju kosta en hel del. Jag hoppas att mina vinterdäck håller ett år till. Jag måste mäta. Man mäter däckdjupet på däcken för att se om de fortfarande är lagliga att köra med. Så jag ska göra det när jag kommer hem. Mitt sparande, mina aktier. Wow, vilken vecka. Det har varit både blod, svett och tårar när det gäller mina aktier. Jag ska berätta er. En dag gick mina aktier upp 2700 kronor. En dag gick de upp 2700. Nästa dag ramlade de ner med 2500 kronor. Så det har varit verkligen så här upp och ner. Men i alla fall totalt sett, vi var ju uppe på, om det var, jag kommer inte ihåg om det var 4100 eller någonting så, eller nej, 4000 förra veckan totalt plus. Och denna veckan har vi gått plus 878 kronor. Ni kan se de här, hur de går upp och ner. Två sådana stora staplar här. Och totalt nu i år, eller sedan vi började, så ligger vi plus 4800 någonting. 4861 kronor har mina aktier gått plus. Så vi går plus varje vecka. Helt otroligt faktiskt. Jag trodde inte att det skulle gå så här bra. Men som ni ser, man blir jättenervös när man ser att bara på en dag har man förlorat 2500 kronor. Har det minskat då. Och nu och innan så hade jag både svenska aktier och amerikanska aktier. Men nu, jag har sålt alla mina svenska aktier och har bara amerikanska aktier. För att det har gått bättre på amerikanska börsen, men det är också farligare, alltså mer risk. Eller hur? När det går jättebra så kan det också gå jättedåligt helt plötsligt. Förra veckan var det många av de stora bolagen som släppte sina eller kvartalsrapporter. Man släpper det, jag tror var tredje månad. Det var bolag som Microsoft, har ni säkert hört talas om. Microsoft, Meta, alltså gamla Facebook. De döpte ju om sig. Plus en massa andra stora bolag som släppte. Och det var liksom upp och ner. Helt crazy på aktiemarknaden. Men jag ser ju att några av er har faktiskt använt min länk och har börjat spara i aktier. Det kan jag se och det gör mig väldigt glad. Men ni får gärna skriva och kommentera hur det går för er. Kom ihåg, det är en stor risk att spara i aktier. Och mitt tips är att ha många aktier. Inte bara en aktie. Utan sprid ut det på många aktier. Och börja sätta in 200 i månaden eller någonting. 500 i månaden, 1000 kronor i månaden. Och börja och träna på att köpa aktier och se hur det fungerar. Ni hittar länken till Avanza-appen längst ner. Jag kommer också uppdatera vilka aktier jag har i beskrivningen. Men jag köper och säljer aktier ganska ofta nu. Nästan varje dag skulle jag vilja säga. Ja, det var det med sparandet. Så skriv gärna om ni sparar pengar. Och även om ni sparar själv. Hur många av mina tittare sparar pengar? Det vill jag veta. Jag är nyfiken. För jag tror inte det är många som sparar pengar nämligen. Jag tror många använder pengarna
man använder upp alla sina pengar. Så jag är nyfiken. Hur många sparar pengar och hur sparar ni? Och hur mycket sparar ni? Och om ni har barn, sparar ni till era barn också? Okej, vi går vidare. Vad har hänt i mitt liv, i familjens liv? Igår var en sån här aktivitetsdag med hela familjen. I lördags var lugnt. Det var simskola. Vi hade besök av Livlis och Haleys morfar. För han skulle resa till Thailand. Så han var inte hemma. Han kommer inte att vara hemma på mina barns födelsedagar som är nu i november, i slutet av november. Så han kom på födelsedagsfika och lämnade sina presenter till Livli och Haley. Och det kan jag också berätta om faktiskt. Wow, jag får så många idéer. Ibland vet jag inte vad jag ska prata om. Men plötsligt så bara får jag mina idéer som kan vara intressanta. Livli fick i alla fall ett par nya skor. Inte så kul, eller hur? Men jag tänker, är man 1 år då... hon har börjat tycka leksaker är roligt nu och så. Men hon kommer ju få fler leksaker på kalaset. Och sen är det ju snart julafton också. Men Haley fick i alla fall, och det är ju vi föräldrar som hade gett ett förslag till morfar om en klocka. Och inte en vanlig klocka, utan en klocka där Haley, hon fyller 5, Haley kan ringa till oss. Så det är en klocka med ett inbyggt simkort. Vi lägger in våra kontakter, vi har en app så hon kan inte ringa andra personer. Ingen kan ringa till henne heller. Man måste ha speciella tillåtelse i appen. Vi kan också se på GPS om hon till exempel leker ute på lekplatsen. Nu har hon inte börjat med det, men jag tänker nästa sommar och till våren och så. Då börjar hon bli ändå så pass stor så att hon kan vara ute och leka lite själv på lekplatsen som ligger bredvid. Men då kan vi se på våra telefoner och spåra klockan och vi kan se exakt var hon är. Man kan också lägga till exempel att hon får lov att leka på en viss plats. Om hon går utanför det området, då får vi ett alarm på klockan. Och vi kan ringa till henne, hon kan prata med oss i klockan, hon kan ringa till mamma, pappa, mormor, morfar, moster, farmor, farfar. Så vi föräldrar tycker att det är en superbra present. Och Haley älskar ju sin klocka. Det är också en sån kul grej att den räknar steg, okej? Ni vet att hur många steg går man på en dag? Och desto fler steg hon går, ju mer funktioner och bilder låses upp i klockan. Så och varför är det så kul och bra? Jo, jag ska komma till det. Haley, oftast när hon är med oss, då vill hon att vi ska bära henne eller att hon ska åka i vagnen eller ja. Hon blir ofta trött när hon är ute och går och promenerar. Och igår så var hela familjen på en utflykt till Skånes djurpark. Och då hade vi den här alltså Haley hade den här klockan, men hon är ju så stolt över den så att hon ringer hela tiden nu. Alltså hon ringer till mormor, ringer till mig, till mamma. Det var ju då hon fick den i lördags. Hon ringde jättemycket i lördags. Och sen igår så var vi med hela familjen på Skånes djurpark och då ringde hon lite, så att vi hoppas ju nu att intresset, alltså att hon inte ringer hela tiden. Så det var rätt så kul. Men där hade vi också en situation igår när vi var på Skånes djurpark.
Då är det en sån här labyrint där barnen kan leka och gå och så. Och ett tag så visste vi inte var Hailey var. Och då bara kollade vi på vår... Alltså vi hade tappat bort henne nästan. Och då tittade vi på klockan, GPSen på vår mobiler. Och då kunde vi se exakt var hon var. Och då kunde vi hitta henne. Och ja, hon var inte ledsen, utan hon var ju... hon hade inte ens sett att hon var av med oss och att vi var av med henne. Men där är ett exempel på om man är med barnen på någon stor lekpark eller på något köpcenter och man tappar bort varandra. Då är det perfekt. Då har man exakt var barnen är på sin telefon i den här appen som tillhör klockan. Ja, och det jag ville säga också, det är att stegräknaren var ju jättebra, för då ville ju Hailey alltså ha fler och fler steg. Så hon åkte nästan ingenting på vagnen. Hon sprang, hon gick i flera timmar. Bara för att hon tyckte det var kul att få så många steg som möjligt. Så det är ett jättebra tips till alla föräldrar, den här klockan. Jag tror att den kostar, det var inte den nyaste modellen, men jag tror den kostar 1600, den här klockan. Och sen är det ju då ett abonnemang. Jag tror man betalar 100 kronor i månaden för den här abonnemanget så att man kan ringa. Vilket var bra. Ja, och sen, ja, vi var på Skånes djurpark. Ni hörde att jag sa på Skånes djurpark. Apropå prepositioner, man använder ju på när det är på olika sådana här nöjesplatser. Att man går på Skånes djurpark, på bio, på teater, på opera till exempel. Då använder man prepositionen på. Jag kanske kan berätta mer om Skånes djurpark i nästa avsnitt. Hur det var, vem vi var där tillsammans med. För nu är jag framme på mitt jobb och ska parkera bilen. Och nu har jag babblat i snart 18 minuter här. Så tack för att ni lyssnar. Vi ses i nästa del. Hej då!